Undrar om det finns någon sån här meta man ska köra. Han finishar mig. Det är två till här uppe. Han sitter fast där nu. Jävlar vad cool. Nu släppte den. Här har du en bakom den muren. Ja, det var ju en ring där. Kom igen Emil. Oj, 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 klatsch. Klatsch. Tur att göra finish. Hej, hej. Oj, oj, oj. Såg jag tre sjuka. Så sjuka att de dog. Med granater. Lagg är så mycket när jag kollar mot vattnet. Åh, oh, fuck. Han har inget liv. Han är bakom den lilla stenen. Nu healar han med en sköld. Vi träffar honom. Han är här. Ja, bra. Han har fan inget liv. Han just springer för glatta livet nu. Contact.
Ja, du vet som William. Han har ganska kul. Helvete, har de aimbot eller? Jag ser dem inte. Ja, den är fin. Jag måste dra själv bara, vill jag. Här är en. Och han är låg. Ja, men jag tror William tog min öppnare också. Öppnare? Hä? Nej, gissningar. Vad i helvete, den är helt fryst. Är den elfryser? Är drickan fryst? Ja. Hade du ställt den på utsidan? Ja, allt står på utsidan. Snart får man ju ha sked istället. Åh jävlar, 1162 Apex kills. Jag kör just en dubbelhandsfattning här, vet du. På drickan? Ja. Ett glas vin och ett glas julmust. Ja, jag kör bara julmust. Grebbestads julmust. Ja, nej, jag kör ju... Vad är det jag har då? Apotekarns. Eller apotekarnes, hur du nu vill ha. Apotekarna igenom. Apotekar. Apotekarnes är det ju inte. För jag vill ju säga det att i svenska språket så är ju ett namn alltid med stor bokstav. Och det är det ju inte i... den här etiketten, så då måste det vara Apotek Arnes. Apotek Arnes. Jag gillar det du förklarar, så det är viktigt att det ska vara en stor bokstav i ett namn. Så, bara, så då blir det Apotek Arne. Apotek Arnes. Ja. Vet du, nu är vi efter det här. Han vill bara ha kills, den här killen. Han är ju med en klan som heter Noob. Ja, här har vi en. Helvete. Där borta. It's a war. Ja, nu kör du den... Knuckle sandwich nu. Oj, oj, oj. Vistish. Oj! Vistish. Nej, helvete, den börjar bubbla över. Ganska kul ändå att se dig. Va? Ja, jag kan se bara det. Oj! Se på din stream hur du får panik över flaskor. Ja, det är bara, jag satt och kollade på den så började den bubbla över. Nu köper jag inget då. Nu har jag 1000. Ja, no. Jag sparar 400 här nu då. Vad helvete. Är det slushy? Ja, den bubblar ju bara, den fortsätter ju bara bubbla. Var en smet över eller? Vad fan? Mm.
Han är ju... Jävlar vad han bara smekte mig. Nä, fuck. Det är väl kul. Vad är det för vapen du har? Nej, jag, hela familjen är ute och kollar på när jag streamar. Ja, vad var det för vapen han hade? Han sköt upp hans ult. Hade han en hel game? Ja, du har mer cash kvar nu än vad jag har, Rickard. Så det är, du sparar pengar till nästa runda. Okej. Okay. Det här var fruktansvärt. Men det bara kommer mer. Är du törst eller? Vad fan? Mm. Det blir is. Det, nu tror jag det lugnar sig lite. Ja, men det var så kallt så det blir mer is. Vad hände med min gubbe? Typ juckar fram. Hur juckar du? Hur kör du ut för dig? Ja, du springer. Lite slow. Ja, min gubbe har ändå juckar fram, det är typ rubberband. Kanske åkt ut för hacks. Ja, men du ser ju hur långt bakom er jag är nu. Ja. Jag kutar. Vad händer då? Kommer inte framåt. Vad är det som händer med min gubbe eller vad? Jag registrerar ju inte ens skott. Jag hör hur det klingar, men det är snart att det gör någonting. Då. 2 knockdowns det där spelet. Ja, det kändes bra. Ja. Ah, fuck, han är vit. Han är här borta. Han är jobbig som fan att pricka tydligen. Han dodgar kulor som aldrig för. Jag gillar han när han bara... Åh, enemy down. Jag är ute och bjäskade ner. Det sista skottet när han bara klickar en gång. Gibral. Det är 2 kvar. Gibraltar är här. Han är nobi. Där är han farliga. Han kommer nu.
Här kommer Gibraltar. Mosambiken. Shish kebab. Spel, så köper du spelet. Sen fine om det är kosmetika och grejer. Men allt andra på baset det kan ju kvitta. Ja, men jag tror att de kommer göra som Lost Ark tyvärr. Han prickar mig, ta mig fan. Han kör P20. Vad fan? Han prickar... Han, han står där. Han försökte öppna dörren men så var ju kompisen där inne. Oh, jävlar. Dörren för ditt... Jaha, det var ju teammate, eller enemy. Han kommer. What the fuck are you doing, you little shit? You suck. So hard. Look at the score. Shut up. Vad är ens in-game talk behind? T. Hallå? Jag gillar att han var upprörd när han var så dålig. Det är värt att de är där borta. Det är dumt. Ringen är ju bakom oss. Ja, men det är nice. Vi pushar dem nu så att de är i stormen. Det är ju sant. Här kommer han. Snygg. Oh. Ja, men jävligt bra spelat där med den jävla kanten var hur långt som helst. I
Hon dog. Det gjorde hon. Guld. Digital threat hade hon. Men det har jag nog skött på. Ser ingen. Ja. Han ska skjuta på oss. Det är fyra skåds left. Charge upp. Jag vet inte vad den gör, men... Försöker han. Bränna våra skott. De har ju ett bättre läge än oss alltså. Ja, vi måste åka över. Eller hur ser det ut? Nej. Nej, vi har ett bra läge. Ringen har vi krympat till deras för... Kan man se vart den krymper då? Ja. Vi står ju i nästa del just nu, så än så länge är det ingen fara. Vad fan var det för hela vapen? Rampage. Tog man vägen? De hoppade ner till höger. Vi åker ner till care package. Han var det för alla... Yes. Var det där? På riktigt? Eller vad? We're all ready. I'm under fire. Mama's got you now. Han kommer nu. Oh shit. Recharging shields. Reloading. Recharging my shields. Bound by my hand. Ja, ah, skit. Come on, I still need you. I cracked an enemy shield. Oh, yeah. Göm dig. Åh, så är det kommer en rave här. Ah, det var ju överallt. Ja, fan. Det var ju jävligt bra spel.